Okej, vi vill ge någonting som jag tror att de flesta, det lät som att jag hade hybris. Men om jag säger true, vad säger ni då? Love! Love, då får jag säga. Alright, kommer true, då! She's only one. Men du var här hos mig. Vi svävar som på mål. Panna i mobil, min heliga mobil. Det känns det som jag går på krossar glas bakom dig. Sex! Jag vill inte ha vem som helst. Jag vill bara ha dig. Jag vill inte ha någon. Jag vill att du vill ha mig. Oh, my God.